Jag zoomar också in. Nu ska jag försöka hålla kameran stadigt här. Ja, det var bra. Nu är vi på väg till Gotland. Vi har tagit en paus och kört inom Ronneby park. Och gå en liten runda och titta på all vacker natur. Yes, så är det. Vi tar en liten kaffepaus. Så ska vi försöka filma lite under vår resa här. Ja. Vi får hänga på. Vad fotar du? Jung. Åh, du finner mig. Då har vi kommit fram till den japanska trädgården. Då är vi framme vid doftträdgården. Nu är vi på Max och äter hamburgare. Hälsokostveckan är inledd. Snart ska vi köra till Oskarshamn och hoppa på färjan förhoppningsvis. Backandes in. Hoppas han inte träffar kajen eftersom vi står väldigt nära här. Nu är vi framme i hamnen här i Oskarshamn och vi väntar på färjan till Visby. Klockan är... Ja. Åh, vad varmt. Halv elva är det. Halv elva. Mm-hmm. Halv elva. Japp. Och vi ska komma fram tre i natt. Yay! Hitta någonstans och sova i bil. Om parkeringen. Ja. Det löser sig. Det gör det. Vi får inte komma till campingen från tre imorgon eftermiddag. Precis. Så vi får försöka se vad vi hittar på. Så, då är vi på båten. Vi har bara sån här ekonomibiljett så vi får inte lov att sitta i de stolarna som går och fälla. Så nu har vi lagt oss i barnbion istället. Inte jättemycket. Det är liksom inga barn alls. Jag tvivlar på att här kommer någon heller. Men jag vet aldrig. Så gott, hoppas vi. Jag tror definitivt att det kommer några barn för de visar över dem på tv. God morgon. God morgon. Vi låg i det där lekrummet och skakarna. De hade ljudet på till barnfilmerna men ingen bild, men vi låg under högtalaren så det var fruktansvärt högt, men det gick att sova ändå. Lite grann i alla fall. Lite grann i alla fall. De andra som låg i rummet gav uppgifter ifrån. Ja, det var helt meningslöst att gång ljudet så högt. Mm. Och så mitt i natten. Och ingen bild till, bara ljudet. Det var Wall-E och de andra kortfilm. Jag undrar om inte de andra stängde tv:n. Och så kan de ja, stänga av ljudet. Stänga. Ja, det kanske de gjorde. Ja. Men i alla fall, det var tuffa fix. Men nu är klockan 2:45. Så nu ska vi köra av. Och se om vi kan hitta någonstans och ställa oss på någon parkering och sova lite. Yes. Lite en stund. Vi har fått äta lite också. Ja, lite yogi och annat frukost. Nice. Yes, ses sen. Hej. Då har vi parkerat bilen och klockan är 10:07 på morgonen. Vi fick sova en stund i alla fall.
på medeltidsveckans prideparad. Som tur var hade vi flaggan med. Vi tog med den som lite bildekoration, men det var ju tur att den kom med. Nu har vi användning för den. Hej! Nu har vi kommit till campingen och vi har satt upp vårt vikingatält med vanlig camping. Det har varit bra för de andra gästerna för att de har fått underhållning i alla fall. Och nu ska vi göra kvällsmål och stormkök. Det är väldigt ovanligt. Ingen eldstad och el har vi. Vi har ljusslangen här uppe också. Och moderna möbler. Och moderna möbler. Plastflaska. Nu är det dag två och vi ska in på marknaden. Jag var egentligen dag tre som vi såg i bilen. Och det är rätt så varmt så man nästan lite snurrig. Det ska bli spännande. Så det blir en lite längre kväll ikväll. Vi ska till kapitelhusgården. Spännande! Och regnbågsflaggan är hissad som i Afrika. Och med den också. Ta-da! Där var den. Nu är vi inne på marknaden och vi har varit och shoppat lite lunch kan man kalla det. Det är då en hallonbåt. Så fyndigt. Mycket fyndigt och lite annat som har gått. Så nu är det paus. Ja, nu är det så att vi har ju fyndat, dock inte här, men innan dess har vi köpt ryggkorgar, så nu ska vi visa dem hur de blev. Mm, den har jag från Saltvik. Det är en ampel egentligen. Ja, en söt ryggkorg. Och den stora är från Fotviken. Och vi har själv satt på lite remmar och sånt. Det kan vara. De är väldigt praktiska. Ja. Hej och välkomna till Knepbyns camping. Dag fyra. Dag fyra. Du kan inte ha sig som en kåla. Ja, men jag säger ju inte så. Ja, vi är alltså på vår bröllopsresa. Mm. Vi har milat lite över vad man ska göra på en bröllopsresa. Och vi kommer fram till så lyxhotell. Och grejer, så dyra middag och sånt. Insåg vi att det är inte vi. Nej. Vi sitter här framför vårt vikingatält iklädda. Jag har då pyjamas och sär. Och det är lunchtid ungefär. Ungefär, ja. Vi har fått duppa och äta frukost. Mm. Vi kom fram till att vi prioriterar bara vara med varandra helt enkelt. Ja. Ja, så vi har också tittat på Mellfest-programmet nu för Mellfest-veckan och kryssat för lite grejer vi funderar på. Men ja, som sagt, vi vill inte ha någon stress och press och så. Nu tar det. Ja, så vi ska eventuellt ta någon annan utflykt också som inte är medeltidsveckan relaterat. Och så heter det Rauka. Det är det kanske. Ja, men gotländska är ju inte min svart. Nej, hittepågotländska funkar inte ens. Nej.
Det förlåter vi till gotlänningarna. Ja, de kan det nog bättre. Men. Så att just nu tar vi det lite lugnt. Det är regndagsnatt ikväll, eller i natt är det ju faktiskt. 22-03. Det är natt för oss. Det är ganska sent för oss faktiskt. Speciellt som att vi ska på ett arrangemang imorgon bitti i 8:30, va? På morgonen. Ja, det innebär att vi måste stiga upp tidigt. Och köra och leta parkering och allt vad det innebär. Det är så som att gå upp mitt i natt. Vi kanske skulle skippa och sova helt enkelt. Ja, vi kan leva och sova där inne på någon bänk. Vi är ju vana med att sova lite överallt. Ja, visst. Sjukt med gräsmattor. Ja. De har till och med hängmattor som de hänger upp sådana folk i parken. Som är något dåligt lediga. Det är inte skönt att sova hängmattor, det har vi provat. Vi har provat, det gick inte alls. Det var inte alls skönt. Nej. Man ligger som en knäckt banan. Sen går vi upp och gick in i laser så ingenting. Men nej, men vi får se vad vi hittar på. Vi har lite grejer vi funderar på. Så, som sagt, någon utflykt. Och sen var det ett museum vi ville se. Ja, just det. Men det har ni ju öppet hela veckan. Ja. Vi har haft tur med vädret. Det skulle regna igår väl? Imorgon. Ja, igår kväll och imorgon ska det regna. Men det har det inte gjort hittills. Och vi hoppas på att det ska... Ni ser inte det ännu, men det är alldeles klar på himmel. Så att vi hoppas på att det fortsätter. Jag vet inte vad vi har sagt innan, men det är en väldigt lugn camping. Det är en barncamping, eller familjecamping. Yes. Med vattenland och sommarland och grejer här. Så att det är mycket ljud från barnen under dagen, men det gör ingenting. På natten är det alldeles knäppigt. Från klockan 10-8 på morgonen är det alldeles knäppigt. Och det är vi inte vana vid. Nej. Vikingcamping brukar innebära att de tränar hornblåsning och annat mitt i natten. Jag har klagat på detta innan. Ja. Några gånger. Några gånger. Nu fick vi det lugnt och skönt. Ja. Fast det innebär att vi måste köra bil mellan marknad, eller mellan Visby och här på Majsar. Ja, och sen så är campingen stängd klockan 10 på kvällen. Ja. We'll be back. Yes. Ciao. Vi gick upp väldigt tidigt med oss och pratade om att få föreläsning. Ja, och vi hade inte köpt biljetter. Vi var inte helt klara över att det behövdes. Stort misstag. Det var fullt. Det är fullsatt. Ja. Så vi stod i en lång kö med andra som ville komma in. Så till slut så fick vi en extra insatt föreläsning. Ja. 10 blev det istället. Ja, men det var lite billigare och ingen frukost ingick. Men jag tror nog att vi fick nu lea mycket information. För att han sa flera gånger, det här glömde jag säga till de andra. Så det blev det bra. Ja, det blev bra. Mycket intressant. Nu har vi blivit inspirerade att se om alla våra kläder. Exakt, nu är det bara så här, oh shit, det har vi gjort fel, det är fel, så nu måste vi göra lite. Ja, fel och fel gick ju ändå fel, ja, vi har inte gjort helt fel. Nej. Men lite mer HK-tips. Nu ska vi äta lite vattenmelon, sen ska vi gå på museet. Hej, vattenmelon. Vi ska titta på museet och se på alla film. Ja. Hej då. På museet och tittat. Ja, vi har varit i fornsalen och tittat på allt ifrån Gotlands begynnelse för några miljoner år sedan. Ja. Fram till 1600-talet ungefär var det då. Mm, det var nog. Det var spännande i alla fall, mycket roligt att se. Men det var lite dåligt på att märka vad grejerna var för någonting. Speciellt vikingatiden som vi är intresserade. Precis, så såg man en spännande grej där i Montborg och sen så bara, vad är det för att vara i beskrivningen? Nu är vi trötta och hungriga, så nu ska vi leta upp något ställe att äta, och vi tror vi hittat en pizzeria vi ska kunna gå till. Yes. Det är väldigt fint väder och helt underbart redan. Nu har vi missat marknaden då igen. Ja. Jag vet inte hur vi gör. Ja, vi kan käka pizza sen sticker dit. Ja, det hinner vi ju faktiskt. Ja, det stänger inte från själv. Yes. Säger vi.
så är vi på utflykt idag. Ja, vi tänkte vi ska titta på orakar. Det är söndag idag så vi ska åka hem imorgon, så vi tänkte vi måste ju besöka Gotland. Mm. Mer än bara Visby. Ja, på marknaden. Nu är vi på en färja. Vägfärja. Vägfärja heter det. Ja. Ja. Till Fårö. Så vi ska ut till de berömda aukarna. Så, och det tänkte jag inte försöka säga på gotländska. Det går inte att prata låtsasgotländska. Nej, så jag är det bara. Nu gungar det här lite. Det så det blev lite sent i natt. Vi satt uppe halva natten och pratade med en kompis. Så att det fick ta lite längre tid på morgonen än vad vi hade tänkt. Vi hade tänkt att komma iväg på förmiddagen. Men nu är klockan 3 på eftermiddagen. Ja, 3 till 3. Så är det blir vandan. Det är inte så jättelånga avstånd på Gotland så att man hinner ändå. Precis. Så nu får vi se vad en rauk är. Det är så spännande. Yes. Hej så länge. Nu försöker vi filma här, det går ju sådär bra. Det är väldigt mycket sol och skugga om vartannat. Jo. Och kameran skakar. Nu har vi varit och tittat på raukar. Ja, på Fårö. Fårö. Det gick inte att... Jag provade att filma lite, men det blev så något fruktansvärt. Så det blev lite foto istället. Ja, det var rejält kallt var det. Men det var häftigt att se dem. Ja, det var det. Och det var väldigt många fler än vad jag trodde det skulle vara. Ja, man har trott att det är en eller två så, men det var väldigt många. Japp. Men nu är vi hungriga. Ja. Vrålhungriga. Så färjan hoppas vi startar snart så vi kan ta oss till någon restaurang. Ja. Vi är uppe på färjan nu så vi ska nog inte ta så långt. Nej. Ja, vi skulle ju äta. Ja. Efter färjan, vi var jättehungriga. Så vi åkte färjan över och så hittade vi en restaurang. Ja. Kommer inte ihåg vilken vad den hette, men det var en restaurang. Ja, med pizzeria typ så. Ja, krog och pizzeria var det. Ja. Det enda vi kunde äta där, det var en lax. Lyxlax. Lyxlax, och det var varmröklax helt enkelt. Mm. Och så var det en laxgryta. Och laxen var slut, så att det blev inte mer mat där helt enkelt. Utan vi tackade för oss och så gick vi rakt över gatan in i en mataffär och köpte lite diverse... Smått och gott. Smått och gott. Yogi. Sallad och ostar och ja. Juice. Så vi blev mätta i alla fall. Och nu har vi kommit tillbaka till campingen. Det har mulnat på och en väldigt dramatisk himmel ute. Så jag hoppas det fortsätter vara uppehåll i alla fall. Yep. Nu ska vi packa upp tältet imorgon. Det var skönt för att göra det i uppehåll. Och att det var torrt. Och att det är torrt. Så nu har vi krypit in här i tältet och ska ha mysstund framför datorn. Mm. Se ifall uppkopplingen funkar. Internetet där. Vi har betalat för här är ganska dåligt. Så vi får se om vi lyckas se en film eller så. Där är min telefon bland annat hoppar av internet hela tiden trots vi har betalt för. Så det har varit lite tjåligt. Men vi har ju knappt varit här på campingen så att det har ändå funkat så. Men det är lite trist när man betalar för det. Ja. Så. Vi ska hoppas på att vi kan se filmen här nu och titta på. Titta på film och äta chips, skulle jag säga. Och så har hon hängt... Är chips, ja? Okay. Och så har hon hängt in raggarslangen här uppe. Mm. Så här är... Bright light! Ja, så man kan handla bättre samtidigt. Yes. Så nu ska jag sticka och du ska... Nålbinda. Nålbinda. Yes. Ha i slangen! Tja! Hej hopp! Vi är på vår favoritpizzeria igen, Lilla Lira i Visby. Vi ska snart åka iväg med färjan, vi var tvungna till att slänga i oss en pizza här för oss, de är så himla goda.